heter Rósa. Hej. Och vi är att stanna i havn. Vi får att köpa i så säga. Röjakrossbon. Yktos. Och blackspel. Ja. Vi får att köpa tyckenhuska till jolar. Och Gusti kan finna och jola-outfits till jólaveitslur från Race som inte kostar alla världarna, så vi får genbruk. Yay! Rósa hade så experter i genbruk, så det var det så lätt. Vi tror att spänta det där kursen stil, så det ordnar så släpper jag samman. Så vi kan leka och tillsläppa vi. Yay! Yay! Finns här in här heter nej. Hej Hesa. Hesa? Han var flott. Det var gott fint du kläder inne. 8 cent. Ja, men. Och tui. Ja. Gott här och gott tål. Bra kanska. Ja. Man inte helt kanska man är så jävla bra. Bra sagt. Det tycker jag väl. Tack. Det är så negativt. Ja, jag kan ta blonder. Alltså en så pell. Kändes en sparkly till jolar. Ja, det här passar då. Som du. Svarta klädsel med en lugga av och det coolt. Jag tror jag lyssnar på det programmen. Det var det med jag lockar det här. Och här är som mest ja. Men tar du mest jag lockar. det är så nice. Tar du det? Kanske. Ja, det var något av det. Jag är så mycket längre, men inte av regn så är jag
Koppa? Hva som kjøttet høyre? 105 kroner. Jeg kjøper 300. Gjør det! Ja, det var ikke mega dyktig. Ja. Fanasmar og ublåster vi hitje etter okkara Instagram-brukaren for å vitja Rósa Simonsen av Instagram. Her er en særlig mappa som heter endurnýtslu, annars skulle du være hjertelig velkommen til å vitja min brukare. Her er en mappa som heter outfits, annars legger som myndir eisini ut av brukaren. Og dagsens shoutout for til en agent som er med til å takk som for det, Anna Catherine Moore. Hun har helt just hetta logiet som jeg har brukt mega neksursene med landa 18 for Kalendarin 2019, så shout out vidja henne Instagram-profil.